Här har vi då ett LDR-motstånd. LDR står för light dependent resistor. Den är alltså ljusberoende, den här resistansen. Och det betyder då att när jag vänder den mot fönstret så sjunker resistansen. När jag vänder den inåt rummet så stiger resistansen. Och när jag sätter handen för så stiger resistansen väldigt mycket. Så nu är resistansen på mer än 4,5 kilo ohm. Och nu när jag tar bort handen så är resistansen 0,8. Så det här sjunker med mer än faktorn 5. Så den här är väldigt känslig för ljusvariationer. Så här, nu har jag då kopplat en voltmeter till det här motståndet R2, det vill säga 2,2 kilo ohm. Och så har vi kopplat då LDR-motståndet på R1s plats från tidigare. Och nu ska vi variera ljusstyrkan på det här LDR-motståndet. Och om jag nu täcker det med fingret så ser vi att spänningen sjunker över motståndet. Det vill säga ju mörkare det blir ju lägre spänning. Och nu när det blir ljusare så stiger spänningen. Och om jag dessutom lyser på den med en ficklampa så stiger spänningen ytterligare. När ljusstyrkan ökar så ökar spänningen också över det här motståndet. Nu är det viktiga då att vi ska kunna få spänningen över det här, den här resistorn som varierar när ljuset minskar, när ljuset ökar. Så nu kopplar jag då en ledning från den här punkten mellan resistorn och LDR-motståndet och så kopplar jag in andra änden till P0, port P0 på microbit. Och så ska vi göra ett program så den här läser av spänningen och ger spänningen i form av ett tag mellan 0 och 1023. Här har vi en loop, while true, do, en loop som körs hela tiden. Jag har kallat nu då den här variabeln för pin value och den läser av pin P0 och så visar den vilket värde som den har läst från den här pin P0 och så gör den en halv sekunds paus och så mäter den igen och igen och igen. Nu läser microbiten av spänningen över det här motståndet på pin P0 och ger ut ett tal mellan 0 och 1023 och det talet är nu då ungefär 748, det kan variera lite. Nu täcker jag LDR med fingret, det blir alltså mörkt för motståndet och nu är vi nere i 493 till exempel och när jag lyser med en ficklampa så då stiger värdet till 898 är det där. Så det här betyder nu då att ju ljusare det blir desto större tal får vi på microbitens display. Och nu vill vi sen då i framtiden göra någonting med det här. Att vad händer när det blir ljust? Vad händer när det blir mörkt? Man kan till exempel göra så här att när det blir mörkt så ska en lampa tändas. Och när det blir ljust så ska den släckas. Och då vill vi ha ett gränsvärde. Så nu har vi då ett gränsvärde på där kring 700.